Vi befinner oss ute i Haninge, det är söder om Stockholm. Det ska vara en avkopplande miljö för att vi ska kunna slappna av och kunna ladda våra batterier. Alla ska tycka att det är tryggt att vara hemma. Det positiva är ju att vi nu har ett varmt hem. Vi får en jämnare värmefördelning mellan huset och kan på ett enkelt sätt gå in och manövrera hur vi vill ha klimatet liksom utifrån årstid, värme, ute, inne. Själva pumpen förstår ju vad det är för klimat ute.